Hej, idag tänkte jag ta en titt på Pilot Replicas nya Saab J29B i FN-målning. Låt oss ta en titt och se vad som döljer sig i lådan här. Jag börjar med bakkroppen här då, som är helt ny. Hela den här gjutstammen är faktiskt ny. Den fanns inte med i den gamla byggsatsen J29F då, som kom för några år sedan. Utan det här är en helt ny gjutstam. Ta en titt här på bakkroppen. Och här följer även med delar till den nya vingen också, som är med i den här nya satsen. Vi kan ta en titt på den här. Här har vi den gjutstammen. Också helt ny. Det är då den gamla typen av vinge utan sågtand. Som följer med. Här har vi då framkroppen. Det är ju extremt fint detaljerat, måste jag säga. Riktigt snyggt gjort. Här har vi då klaffar och del av stjärtfenan här. Luftintaget. Det ser ut som att man skulle kunna göra de här ställbara, så att man kan positionera dem i olika lägen. Ser i alla fall så ut här på delarna. Här har vi lite mer detaljer. Bland annat instrumentpanelen. Hjulen. Med snyggt tillplattade. Landningsställ. Hjulhus. Också väldigt fint detaljerade. Och den sista gjutstammen här då innehåller ju mer delar då till cockpit, men även dela till motor och hjul och hjulhus. Ja, överlag så ser det här alldeles fantastiskt bra ut. Med väldigt fina detaljer. Väldigt fina gjutningar faktiskt. Lite gjutskägg här, men det är ingenting att prata om faktiskt. Klarplastdelar, huven. Då har vi instruktion och dekaler. Se, vi plockar ut här i lådan, det är enklare så. Kan vi börja med en färgplansch och beskrivning då var alla texter, små skyltar ska sitta. Här har vi en
plåtren tunna. På andra sidan har vi ytterligare två alternativ att välja på. En i kamouflage som jag tänkte bygga. Och ytterligare en plåtren tunna med olivgrön fena och olivgröna vingspetsar. Jag tittade lite grann på färgerna som anges här. Tyvärr så är det inga referenser till några modellfärger, så att här får man undersöka lite själv och se vad som matchar de här Federal standardnumren som är angivna här. Men jag tror inte att det är så knepigt. Instruktionsbok kanske är lite kanske man inte riktigt kan kalla det. Täft i alla fall. Det är fyra sidor. Första sidan med lite kort om flygplanstypen och insatsen i Kongo. Väldigt enkel, kort och koncis instruktion. Borde inte vara några som helst problem att följa den här. Sen har vi med ett litet ark med fotoetsade delar då till, det är säkerhetsbälten och vad heter det? Speglar, backspeglar kan man väl säga, kalla det för. Ja. Och sen slutligen då så har vi ett vackert dekalark med riktigt krispigt fint tryck. De verkar väldigt tunna. Det går knappt att känna. De verkar väldigt, väldigt fina. Ja, utan att jag pratar så mycket här så tänkte jag att vi kunde ta en mer detaljerad titt på delarna. Jag kommer att svepa igenom det här, så det är bara att pausa videon om ni vill hänga kvar lite extra och titta på någonting speciellt. Så.
Ja, och slutligen så tänkte jag att det kunde vara roligt att jämföra då med den gamla satsen J29F då, som kom för ut för några år sedan, och se skillnaden på ljudstammarna då. Tänkte att vi börjar med vingen. Här är då J29F med sågtand. Då tar vi och plockar fram motsvarande då i 29B. Nu kan ni se skillnaden. Ja. Sen har vi då bakkroppen. Här sitter då framkroppen ihop med bakkroppen på den här. Den nya satsen så har man delat på det. Lagt till en helt ny ljudstam då. Här kan ni då jämföra. Här är den nya J29B och här är J29F. Lite annorlunda. Det är framförallt utblåset som är lite kortare då. Det sitter ju ingen efterbrännkammare i 29B. Och även hela den här biten är ju helt annorlunda. Och som sagt, alla de här delarna är ju nya då också. Annars är det ungefär samma innehåll då, eller det är samma innehåll i satserna då, förutom de här två ljudstammarna då som är nya, och sen då givetvis dekalerna som är helt nya. Ja, det var det.